I flamenco-rytmen får de chansen att leva ut sin vrede, visa sin pondus och styrka. Att stampa de här stamporna, det handlar om kraft. I musiken finns ett lugn för de som annars upplever kaos. När en människa verkligen är skapande, på något sätt engagerad, då är man också skapande. Och i det ögonblicket är man också frisk. Och i dansbandsmusiken finns en glädje som avbryter vardagens lugn. Jag tycker det är roligt, fast det är svårt. Rytm, en dokumentär i tre miljöer präglad av dans, musik och rytm. Torsdag klockan 20 i tvåan. God kväll. Välkomna till ännu ett program i serien TV-TV. Är det jag? Ja. Twin Peaks? Eller vad ska jag svara? Titta på det. Galaxer i mina galaxer. Ja. Ja, det är alldeles rätt. Men fan är Nisse Hult? Ja. Programmet heter TV-TV. En frågesport om TV-kunskap. Aj, aj, kapten! Jävlar! Det var Ragnar Skanåker som träffade mitt i prick. Blundar du? Ja. Hela tiden? Du såg inte? Jag blundar. Ja. Blundar du också? Vi kommer att ha 20 program, 20 lag. För vi ska så småningom också kora de svenska mästarna i TV-kunskap. Ja, den sortens studerande är ju ett rent nöje. Och den som vill kan ju börja hårdplugga nu för att sen sitta hemma i soffan och se om man hänger med i TV-frågorna som Ingvar Oldsberg ställer, och det med start den 7 januari. The Beatles gjorde sin sista konsert på Candlestick Park i San Francisco 1966. De hade tagit illa vid sig av all bråk och all hysteri vid sina framträdanden, och hela deras sista turné blev laddad. Det blev bråk i Tokyo när de spelade i den heliga Budohallen, och på Filippinerna tackade de nej till en middag med diktatorhustrun Imelda Marcos. Ja, kort sagt handlade det om åren 66 till 67 i den fjärde delen av Sagan om The Beatles.